Hej Skogsforum! Idag är jag på klassisk mark när det gäller skogsmaskintillverkning. Jag är framför Ekologs tillverkningsanläggning här i Söderhamn. Och det här är en anläggning där man kan känna historiens vingslag. Här har tillverkats många skogsmaskiner genom åren. Med början av Kockums och sen Skogsjan och Caterpillar eller Katt och numera Ekolog. Men jag tänkte vi ska se lite grann hur det ser ut här inne, så att vi går in och tittar. Häng med! Som du hör så är det en väldigt tyst verksamhet för vår produktion, och anledningen är att vi har en ren montageverkstad. Vi fokuserar på kundens önskemål och vad kunden vill ha, och det innebär att vi monterar skogsmaskiner bara här. Vi håller inte på med tillverkning, vi tror inte att det tillför någon kundnytta att vi bockar plåt och svetsar plåt, utan vi fokuserar på att montera högkvalitativa skogsmaskiner. Den står på line ungefär 15 arbetsdagar. Sen så ska maskinen ut och direkt ut till all produktion sker kundstyrt. Alla maskiner som står på line har en dedikerad kund. Avdelningen som monterar i motorerna och hydrauliken, hydraulpumpar. Ja, det är en av våra förmonteringsstationer det här då, där vi bygger färdiga paket som vi lyfter fram till den här produktionslinjen då. Så här står man nu och konfigurerar motor och pumplåda och pumpar. Just den här, den ska sitta då i en av våra pendlanskördare på 500-serien. Och där har vi då en hydraulikpump som styr aggregatet. Vi har en hydraulikpump för kran och övrig hydraulik på maskinen. Sen har vi en hydrostat som driver bakhjulen. Vi har en hydrostat som driver framhjulen. Längst ut i det här paketet så har vi en pump som cirkulerar kylolja. Så vi tar alltså olja från den varma sidan i tanken, vi kör den genom kylan och släpper in den på den kalla sidan i tanken. På det viset så får vi en otroligt bra utnyttjandegrad på våran kylsystem. Ja, här börjar monteringen i princip av en maskin då. Jajamän, det här är vad vi kallar station 0 och här lyfter man in bakre ramen, främre ramen. Vi dockar ihop dem med midjetappar, styrcylindrar. Vi monterar hit pendelarmarna med boggelådor, bak med hjulmotor. Vi stoppar i en dieseltank här också. Drar en del hydraulslangar här. Sen lyfts hela det här chassit upp på linjen på station 1. Innan den fortsätter genom produktionen. Ja. Och här börjar man få montera dit och förmonterade. Här har vi lyft upp det här chassit på station 1. Och då hämtar vi hit det här motorpaketet vi såg tidigare med pumphydrauliken. Vi lyfter upp kylpaketet, hydraultankspaketet och naturligtvis börjar montera en massa slang som binder ihop allt det här. En förmonteringsstation till. Ja, här gör vi våran svängplatta som vi monterar hytt och kran på. Det vi ser här är våra svängmotorer. Den här plattan hör till en 560-580-serie. När det gäller våran 590-skördare och våran 8-hjuliga skördare så har vi möjlighet att ha en större svängplatta med en lite större radie på lager, och vi har möjligheten till 3 svängmotorer. Med 3 svängmotorer så får vi ett svängmoment på 70 kN, vilket är det högsta som jag vet av på gummihjulsskördare.
kranavdelningen. Ja, bakom här så ser vi ju då monteringen av våra kranar då. Det här är ju en helt egenutvecklad kran utav Ecologs egen design. Så att vi har... Det är skördarkranarna. Det är skördarkranarna som vi har egen design på. Den här kranen finns i 4 olika varianter och då pratar vi storlekar med olika lyftmoment, cylindrar och även lite längd och lyftkraft. Ja, men nu händer det grejer, nu är kranen på plats här. Ja. Det är fortfarande en del arbeten runt motorn. Man monterar AdBlue-system, AdBlue-tankar. Det är fortfarande en hel del hydraulslangar som monteras. Batterierna håller de på med. Precis, man monterar batterier. Och ganska snart så kommer även hytten att lyftas fram här. Ja, där står redo här. Precis. Där lyfts på den här stationen. Jajamän, maskinen görs i princip startklar här nu, va? Innan den går vidare till första provstart. Ja, här är tankning och alla oljor och redo för start. Ja, vi fyller upp allting. Vi startar maskinen för första gången. Och under den här uppstartsprocessen då, så är det ju mycket återfyllning här. Va? Det är mycket luft i systemet som ska ur. Vi kopplar upp tryckgivare så vi ser exakt att det ligger som det ska. Vi har inte kopplat våra pendlancylindrar här, utan vi vill köra dem så att de verkligen är fria från luft. Så att när vi väl hänger på hjulen så vet vi säkert att maskinen inte kommer att bete sig på något lustigt vis här, utan vi har kontroll på situationen här. Vi testkör motorvärmaren så att diesel har kommit igenom hela vägen. Och naturligtvis hela uppstartsproceduren gås igenom och testas, prickas av. Vi för ett protokoll på det här. Så det är det som händer här. Ja, nu är det snart färdigt. Jajamän, sista stationen här då. Så här har vi precis hängt på hjulen på maskinen. Och nu väntar vi på att... Man ska nog bara flytta sig lite grann.